Välkommen till Produktivitet, avsnitt 83. Mitt namn är Martin Lindeskog. Hej Johan. Hej Martin, hej allihopa, hej. Hej. Ja, nu känns det som vi nästan har gjort en del av programmet. Vi har ju suttit där i Green Room och pratat en del. Mm. Så det kan man göra också när man spelar in podd. Ska vi lite för ovanlighetens skull börja med återkoppling här faktiskt. Det har vi inte gjort så mycket i denna podd utan det har vi gjort i vår andra podd. Men då är det ju en, skulle man väl kunna säga, vän eller bekant i det i alla fall som är en av våra lyssnare, och vi tycker ju jättekul att ni lyssnar, och som vi pratade lite om med Greenroom här, som ni inte hörde, att vi har fått lite fler lyssnare sen sist vi kollade. Jag har ingen aning när det var, men det går åt rätt håll för oss, och det tycker vi är jätteroligt. Och då var det Niklas, heter han. Larsson. Taggade oss här på Instagram, och då tyckte jag det var kul att vi har många som lyssnar, men vi har också några som lyssnar på det vi säger. Och han hade att efter Martins teknik eller arbetsflöde där, har lite olikfärgade friction pens i sin förtryckta kalender. Och det var ju kul. Hoppas att det funkar för Niklas. Hoppas att du lyssnar fortfarande. Han har också, enligt Martin, börjat dricka te. Så det är ju två bra saker där. Ja, och även då kollegan Annette som har då, vi har ju hemberedskap över en kopp te, den podden. Och de har nu börjat med tre fika där de brukar dricka nu då en kopp te, och så har vi en Facebookgrupp där som skickar meddelande, så det är lite roligt. Så det kan ju vara någonting också till lyssnarna om ni har någon speciell tid när ni dricker te. Jag dricker ju väldigt ofta då te under dagen. Det blir både morgon, mitt på dagen, eftermiddag, kväll och innan jag går och lägger mig. Men en del kanske har någon speciell tid. Har du någon sådan, Johan? T-punkt. Jag har ju, nu har det blivit lite lösare nu när det är semester och ledighet här, men när jag jobbar så är det ju 9T ganska exakt. När jag kommer till jobbet vid 9 så är det ju T. Och det brukar bli, även om jag kommer in tidigare, så brukar det bli runt 9 som jag dricker. Men du dricker inget te innan dess då? På morgonen då? Nej, utan det jag håller mig till den för att... Okej, okay. Ja. Det är lite, vad ska man säga... Det går lite i ett. Vakna och frukost och ut med hundar och lämna barn och allt sånt där. Så att jag tar min te på jobbet, eller om jag jobbar hemma så tar jag den när allt sånt är liksom avklarat. Så att jag kan ta den i hyfsad lugn och ro i alla fall. Mm. Och vi pratade ju lite om det i greenroomen också, att man behöver lite lugn och ro när man ska avnjuta en kopp te, tycker jag då. Alltså jag har ju lite teorier, vad är skillnaden mellan kaffe och te? Många behöver en kopp kaffe för att vakna till och ta den på stående fot kanske, eller en espresso, en sån här podd, espressopodd, eller gå in, slinka in på en barista där och få en kopp, för man kan ju få det snabbt då, på en halv minut ska man ju få en espresso och sen kan man dricka in den inom en minut eller något sånt där. Och te kanske man behöver lite tid, men jag så kallat måste ha en kopp te, det är som min morning ritual. Jag har ju skrivit in det i min faktiskt do-lista då, att det här med vatten och te är livets vatten. Så det är den första som kommer upp. Och sen tystnad, silence, det här lifesavers då, den här morning ritual som man, L. Hellrod. Jag har ju lite där, jag förbereder dagen i min morgon lite, och jag har lite tystnad blir det inte, men jag har lite mindfulness oftast då. Och sen är det inte så mycket mer jag hinner, utan sen är det igång med dem. Det har vi pratat om tidigare. Jag har ju trimmat ner min morgonrutin så att jag ska hinna den även om det är en bråda dag. Så då är vi tät av den anledningen flyttat till efter det då. Sen är det ju klart på helger och sånt, så försöker jag ju ta en te till frukost eller ibland efter frukost då, beroende på hur dagen ser ut. Så att morgontet dricker jag väl nästan varje dag. Nej, och det är bra. Jag gör ju lite så, det kan jag ju då erkänna då, att jag gör ju ibland te då innan jag går och lägger mig, har det på termos då, för jag dricker så mycket te. Så då, och det blir ju inte exakt samma som att göra det bryggt själv då, men det är just direkt, utan det är en bra good enough som jag säger, och det är behövligt för mig. Men det kan vi ju komma in på dagens te då, när man gör ritualen inför järngudinnan. Jag ska se här om jag kan då uttala det. Jag lyssnade på avsnitt 21 när jag försökte säga detta då med Ti Yi Gua Yin.
säger vi. På burken stod det ju något annat då. Tai Chuan Yin. Men det finns ett par olika stavningar. Massa olika, och det finns ju det, ett oolong-te som är, jag tror att det är det vanligaste oolong-teet som är då den typen. Och det kan betyda, som du sa, järngudinna, det kan betyda järnbuddha och ja, så lite så vad man nu, man kan byta ut det där gudinna eller gud mot vad man nu har någonting där. Alltså så att det är... Och det är ju det att tillbedja i någon form. Och det fanns ju fabler om det här, just hur teet kom till då och sådana här saker. Så det är ju en stor grej, och det har blivit en liten myt eller vad man nu ska säga, fabel runt detta då. Och detta teet, för att komma in lite, eftersom jag har testat det en gång innan då, som sagt i avsnitt 21 som vi köpte på Indiska Te- och Kaffemagasinet. Väldigt, då var ju deras guldfärgade burkar, så det var ju väldigt fint och exklusivt, och vi prövade ett par olika varianter. Du har gjort en variant där med dragningen då, jag har gjort en variant då. Men det här teet kan jag ju säga då är inhandlat på Saigon Foods i Göteborg, i Nordstan, i deras butik där. Och jag tror det var 6 små burkar för, ja, var det 60 kronor eller något sånt där. Det stod att det skulle vara exklusivt och fint te och sånt här. Men det var inte jättemycket mängd, men då 6 olika samples för 60 kronor, det är ju väldigt... Det var väldigt, väldigt fina, det pratade vi om när vi träffade sist, att det är bra pris för bara burkarna. Och fina plåtteburkar där, så att ja. Ja, och det var väl utifrån när man har, ja, i och med att det känns, min känsla jag fick när jag läste på lite innan här var ju att i och med att det är så vanligt så har det också den här gudinnokraften har väl vattnats ur lite, att det kommer väldigt, det är inte det här fantastiskt fina teet som det en gång var, eller det finns, men det har kommit, det har reddats ut lite, man kan få olika kvaliteter på teet, helt enkelt. När jag antar väl, och det kommer väldigt närmare smaken också, att det här är en liten enklare variant. Ja. Sen är det då det här då teet i sig då, när man läser på då, vi kommer infoga några olika show notes där, lite olika länkar om hur man då bereder det och lite historia. Men det är ju har ju varit, vi har ju pratat om andra då, långteer och dajeling och så här som kan betinga väldigt, och även puerteer då, det här fermenterade teet. Men det här teet har ju sålts på auktion för väldigt mycket pengar då, fina exemplar. För vi pratade om det i det här avsnittet 21 då, så var det ju då att nu, ska man göra det på ett visst sätt, originalmetoden, så är det ju väldigt många steg inblandade i det då. Sen är det lite tyck och smak hur det här med, om man ska säga, själva processen. Jag lyssnade ju då på det innan det här då avsnittet, när du försökte då tyda om det var mer svart eller mer grönt då. Och lite den här, ja, processen man luktar, när jag luktar på det, så det har ju en viss lukt och då smak också. Och det kan vara mer åt det gröna och det kan vara mer åt det oxiderade då. Och igen är det väl då tycke och smak då, så det finns olika varianter på det här. Ja, precis. Och jag tycker väl att den som vi har just nu är ju något mer oxiderad än vad jag kommer ihåg den andra, och även när jag tittat på bilder och så där. Det här är ju lite brunt i färgen. Många av dem som jag har sett på bilder och när de visar hur man brygger detta då, så har det varit lite grönare. Den vanligaste, det finns ju olika säsonger. Det finns ju liksom höst, alla årstider när man plockar det, och då är det en typ, och sen finns det då lätt oxidering, medium, ja. Så alla de typerna av oxidering finns ju också på detta teet, så att det kan bara för att de heter samma så är det inte säkert att det är exakt samma, om man säger så, utan det är ju det har ju blivit mer ett samlingsnamn. Och det var ju det vi pratade om också i Green Room, om svarta teer, det här att veta var kommer det ifrån och så här. Och här står det ju, ja, namnet i princip, men då går du till en tebutik så kan du kanske få lite mer information då om det. Så, men det var lite roligt tyckte jag att det var med i den här paketet då. Och jag hade någonstans i bakgrunden, har vi inte testat det här förut, och försökte söka på vår sida då. Och sen hittade jag det då, avsnittet då, när vi pratade om järngudinan. Så, fast en annan då, kvalisort. Mm.
Så att, och det har jag ju ingen aning om nu. Det var ju ändå 21, det är länge sedan, va? Ja, det är 2 år sedan någonting, mer än 2 år sedan. Så vi har inget, jag har ingen sån. Nej, men så det kommer jag tyvärr inte ihåg exakt så, men. Nej. Men vi gjorde 2 olika dragningar och du gjorde ju det här också. Du kan berätta lite om det. Ja, men jag letar runt och det finns det ju, många säger ju att man kan behandla det ungefär som ett svart te. Alltså 90 grader, 2 minuter. De flesta sådana här ska man kunna dra mellan 3 och 6 gånger. Och den enkla varianten då, det är 90 grader, 2 minuter och sen är det då 30 sekunder per gång och 90 grader. Det är den enkla, vad heter det? Västernifierade, alltså väst, för oss är det väst att ha samma kultur med te. Och sen finns ju då 2 andra tekniker, antingen att man brygger det då i en gaivan, som är en liten porslinskopp där man häller i teet och sen så häller man, låter man det dra och sen häller man det i en tekanna och sen från tekannan i små koppar som är kanske, vad kan de vara, en deciliter om den någonstans där. Och sen får du hjälp med här. Sen är det den här ler-tekannan, den kinesiska. Den heter någonting Qibing eller något sånt där. Det är en speciell, den är gjord av en speciell lera i en speciellt område och det är ett annat sätt att göra, att man brygger en kanna med det och sen häller upp i de här små kopparna då. Så jag gjorde ju en variant av den första. Jag hade tänkt en tesil i en kopp och så ska man då först, jag missade ett steg kom jag på, sen först ska man värma upp vattnet, sen ska man hälla det på bladen och direkt hälla av det för att man ska väcka bladen, och det glömde jag göra. Så att jag har då gjort mitt på sovande blad. Men sen då så ska man i med vatten i koppen och liksom skvobla runt lite så att den ska bli uppvärmd, koppen, så att den är beredd. Och sen då första bryggningen var ungefär 30 sekunder och sen upp då. Och sen hade de en lite avancerad graf då, så att jag gjorde första och sen gjorde andra och den skulle vara i 10 sekunder. Och sen är det då en stigande skala efter det upp till 80 sekunder då. Jag har svårt att tro att jag får 8 dragningar utifrån det här enklare teet, men jag ska testa några till imorgon i alla fall. Det är kul, och vi pratade ju lite om det också då i Green Room innan, att jag har försökt göra överlag. Vi har ett specialte i framtiden här som vi kan testa, men jag sa väl att jag kommer väl göra med den här öppna tepåsen och göra ungefär som vanligt då. Så jag har gjort det, tog 2 teskedar, och det är med olongte kan man ju ta lite mer då ofta. Vi pratade om det i avsnitt 21 också, det här med att densitet, mängd, vikt. Hur mäter man det här? Vilken mått då? Hur mycket te ska man ta? Men jag tog 2 teskedar av det och så lät jag det dra i cirkus. Ja, 3 minuter blev det i alla fall. Så jag tycker, det har vi inte kommenterat, men färgen, jag gillar, vi brukar ju prata om bärnsten, men det här är lite nästan som ringer lite mer åt det orangea hållet tycker jag. Och lukten är något speciellt, det är svårt att sätta fingret på det, men det är inte rökigt, men det har någon speciell, ja, det har nog något med oxideringen att göra i någon form. Det luktar ju inte gräsigt så. Nej, och där är det ju också så, har sagt om som jag tittade på, som har gjort det av lite finare teer och sånt, och det ska ju, ska man säga, situationstegen ska ju bli. Men alltså när man har en finare sån här så ska det ju bli lite gul, eller vad ska man säga, lite ljusgulgrönaktigt väldigt så. Så det tyder ju också på att det är en betydligt längre oxidering, att det blir så mörkt i färgen. Om den är lite kraftigare, den är inte alls så där mild i smaken som jag för tror att jag kommer ihåg hur olongen har varit tidigare, utan den är ju ganska långt svarta, även fast jag bara drog i 30 och 10 sekunder, så är det en bra tryck i dem. Men det är ju så att den inkluderade var väl den här Bedaily Tea, tror jag det var. Och där var det ju en, som man säger så, matter of taste, vad man då tycker om då. Han hade väl då att han gillade mer det kanske oxiderade sorten då.
Och där han hittade var det mycket det gröna. Så det, ja, det finns varianter. Men just att hitta det här namnet, järngudinnan, på en hylla eller just här då i Saigon Food som detta var. Eller på något annat sätt kan ju vara en rolig grej. Alltså Oolong Tea har ju ett intressant spektrum av teer. Och jag har ju ett sånt kärt minne från min vistelse eller resa till Taiwan 92. Där jag fick vara med om en sån här ceremoni. Från då, som jag säger, gulaste gul till bärnstensfärgat. Och det var ju Oolong Tea då. Det var något speciellt. Och det var ju just de här små kopparna som du beskrev. Så ja, och de här lerkrusen då, eller lertekannorna. Så ja, lite kul. Jo, det står väldigt, alltså det är också en sån sak som det står mycket om, det är den här vatten-te, water-tea ratio, hur mycket te, hur mycket vatten ska man, det varierar beroende på hur vilken bryggstil man har, alltså de här tre som jag sa, och vilken smak man vill ha och sånt, och så har man en tea kunjin av en hyfsad kvalitet, så finns det ju väldigt mycket, lite som vi pratade om förra gången med den Azerkai, att det finns väldigt mycket utrymme för att laborera. Man kan testa att ha mera te, man kan testa att dra lite längre, man kan testa att dra lite kortare, man kan testa att variera lite olika grader. Alltså den här är om man vill ha, så här finns det ju det om man vill ha ett te, och, eller så är det väl med de flesta oolongteerna, att det finns utrymme att testa sig fram för att hitta sin smak då, om man nu. Ja, och det, då tycker jag det är lite roligt med det här då, att som jag säger då, i all enkelhet och till det här priset då, att testa det. Om man har en sån här orientlivs, kan man kalla det då, och sen gå till exempel till indiska och botanisera om man tycker om den här oolongteet mellan grönt och svart te. Jag tycker det är fascinerande vad man kan få fram för olika lukter och smaker och färger och just så, ja. Jag ska försöka jämföra dem, men det kanske är intressant och inte bara säga att jag har två, utan jag kanske... Just, det kan du göra. Så att jag, som sagt, den första då blev ju något mörkare när jag drog i 30 sekunder, men inte så där jättestor skillnad mot den jag drog i 10-12 sekunder. Så att de är ju nosa på svart te båda två i färg, tycker jag. Luktar lite, jag ser det, den första jag sitter med, det luktar ändå lite gräsigt är det i lukten, tycker jag. Inte så mycket. Nu ska vi se, då tar vi den första här, och den är ju, nu är de kalla här då, men den är, jag skulle säga att den är som ett milt svart te med bismak, är ju fel ord, alltså med en ton av grönt. Blir det på den första dragningen där då. Kan vi se här. Den andra är ju, den är betydligt mildare. Då är vi mer, det är svårt när de har svalnat här, men den är lite rundare och mildare. Den har inte riktigt samma tryck i första smaken. Men den har inte så mycket andra smak heller. Alltså den är mer en jämn, mild smak. På den som hade dratt i 10 sekunder. Så det blir ju ganska stor skillnad, tycker jag, bara på att dra det här två gånger. Det blir ju extremt billigt då också, om man kan få ut, även om man ska ta lite mer, även om man tar lite mer till. Jag tog ju, jag hade nog en, vad hade jag, 2, nästan 3 gram tror jag tog av dig, vägde innan här. Jag tog ju allting nu. Och så, ja, typ lite mer än 1 deciliter per kopp då. Så det är ganska mycket te. Men jag har ju ändå troligtvis 1 eller 2 bryggningar till. Och sen så, vad sa du, 60 kronor för 4 stycken? Ja, det var väl till och med 6 burkar, tror jag det var i paket. 10 kronor styck då för teet. Och sen är det, hur mycket kan det vara, 10 gram? Mm. Det är 1 krona grammet då. Så det är ju, ja, det är ju inte så. Det är som... Det var ju det vi pratade om på Harold's där eller någonting. Så att just. Det är inte superbilligt ändå när man räknar efter på det. Utan det är ju det att du får en... Det är väl det med burkarna då, att det är fina burkar och så. Men det är ändå, jag tycker... Det är ett helt okej te, så att det är absolut värt att prova. Men jag känner väl i den som har dragit längst här att det finns ju den här... Det finns en lit,
liten tendens till att det, vad det nu heter, jag vet inte om någon vad heter det, alltså det där när det bränner, alltså när det skär sig, eller jag behöver hitta rätt ord för det, alltså när det blir lite bittert. Inte bismak, men ja, något sånt effekt då. Alltså, när man drar för länge kan det ju bita sig i smaken, alltså att den det smakar lite bränt nästan, eller lite sådär. Så den tendensen finns ju där, det som sagt finns hos vanliga svarta te, att det blir inte gott längre, och den känner jag att den tendensen finns här. Så att jag vet inte hur du känner den när du drog den, gjorde en liten vanligare bryggning. Ja, nej, jag tycker ja, det kommer väl lite, nu har du ju svalat om en lite på slutet, någon form av smak där som man får bearbeta. Jag tycker det inte är oävet eller att det smakar illa på något sätt, men det risken finns, om man säger så, att man kan dra det länge. Det var ju inte alls fallet med återigen det vi hade förra gången med Acerkai, utan det kändes ju som den kan man köra på, och det stod det också. Det tänkte jag också, det är ganska ganska bra också. Det tycker jag är viktigt att man får med sig nu, om det är några som är, ska man säga, nya i te, eller liksom vill börja dricka eller sådär. Just att det finns ju som du säger, med olika teer för olika typer. Om man säger så att du sa att ja, men jag brukar ha en kanna stående, som att men då, det är ju inget fel i det, men då får man ju välja ett te som passar till det, till exempel det här ryska teet eller från Azerbaijan, som är lämpad att kunna stå en hel dag eller så. Och sen finns det då de här jättefina gröna och teerna som man kanske bör ha en liten, eller som är tanken att man ska ha en liten ritual när man dricker. Och sen finns det de här enklare påsteerna som man tar någon annan. Så att det finns ju, det är ingenting som är rätt eller fel här eller så, utan att det är olika ändamål, skulle jag vilja säga, för dem. Det är jättebra att du säger det, och det får mig att tänka på en sak som en, både kanske en övergång och kanske mer en avslutning. Vi hade ju lite MD som vi vanligt när vi pratade, att vi kan gå igång på det här. Men jag har en liten poäng och en liten idé om det. Jag har skrivit här i konsumtionen då. Men ja, du får guida lite vad du tycker och vi ska göra härnäst då. För vi har pratat här nu närmare 25 minuter om te. Så det är dags för idag. Så tar du din slutpoäng här, så tackar vi folk sen. Då gör jag det. Så, men vi kommer ju tillbaka det här med konsumtion och även det här intressanta ämnet. För det har lite med det vi har pratat om då. Men det, vi skjuter lite i framtiden. Men jag har skrivit en bloggpost då på T-Book Sketches om ett form av communityforum, virtuellt terum på nätet, som jag planerar att starta. Och det kommer ligga då, jag använder ett verktyg som heter Palapa, som en av grundarna där av Fizzle och Fizzle Show podcast, men också då kurser och annat då Corbett Bar har tagit fram. Så det kommer ligga på t.palapa.co, och jag kommer skicka inbjudningar till det här, och där kan man just diskutera det här teets olika varande, när man dricker te och hur man dricker te och hur man får fram en perfect kappa för en själv. Och ja, så läs gärna den bloggposten, Virtual Tea Room powered by Palapa på T-Book Sketches, och dina funderingar på det som lyssnar, om du skulle vilja engagera dig i ett sådant forum då. För jag tycker det är roligt det som vi gör nu då, att man kan lyssna och man kan gå ut och handla och man kan fundera och man kan skicka en fråga, och sen kan man gå på team meetup, och ja, det finns många olika varianter och utforskande här med i telelandskapet. Ja, nej men absolut. Det är det. Så att, men vi säger så för denna gången, så får ni gärna höra av er om ni har tankar eller funderingar här, och så återkommer vi kanske med ett ämne nästa gång. Och då vill vi som vanligt tacka Jim Johnson på J-Tunes Productions, vi vill tacka Kjell Högvik Hansson för logotyp, och vi vill tacka Kai Lundén för hjälp med hemsidan. Och så hörs vi nästa gång helt enkelt, så skickar vi med lite länkar i show notes som vanligt. Ja, det gör vi. Då blir jag att ta en sista droppen av järngudinan här då. Cheers! Skål!